snart dags för första simningen. Jajamän. I Vättern. Vi ska ner här. Nu ska vara typ 16 grader. Okej, första simningen är alltså här. Sjukt fint. Kolla. Nu har vi sprungit lite 50 minuter. Nu är det dags för fika. Lite äppelmus, vatten, fortryck, äpplen, bärbel, godis. Stans bästa surfställe. Dags att surfa! Okej, vi är typ i mål. Ja. Ja, känns det bra? Mm. Mm. Vi har varit ute i nästan 4 timmar. Vi hoppade över sista simningen. Det kändes lite kallt, så sprang vi sista. Och nu är det bara sista biten kvar.